Du Mattias, du tror på en slakt här framöver, lite grovt sett. Förklara vad du menar. Ja, det är ett brutalt rubrikord. Nej, ja. Men vi är lite mer försiktiga. Vi har tagit ner aktier till undervikt då i en rapport som vi kom ut med här för någon vecka sedan. Nej, resonemanget bygger på vinstcykeln som jag tror att jag har stått och bubblat här om förut. Aktier i slutändan så styrs det ju ändå liksom utav vinstutvecklingen. Och vi har en väldigt svag vinstcykel. Och det här året så ställs det nästan på sin spets. Vi har sett nedrevideringar med 20-25% i Europa. Och sen tittar vi in i 17 och där ligger det nu en förväntan om att vi ska ha vinsttillväxt mellan 17 och 16 på 10-15%. Och det tror jag inte kommer att hända i den här makromiljön. Och det betyder också att när man tittar på ett bakåtblickande P-tal så handlar vi börsen ganska högt. Vi handlar runt 18, 20, 22 i USA. Så jag tror att i bästa fall så kan vi ha en flat börsutveckling kommande halvår. Men det jag är rädd för det är att vi får en korrigering helt enkelt. Där man inser att vinsttillväxten faktiskt nästan på permanent basis i den här miljön är svag. Och att man kommer att få göra rejäla nedrevideringar av 17 estimaten. När vi kommer tillbaka i augusti någon gång efter Q2-rapporterna. Mm. Hur mycket ska börsen ner då, i värsta fall? Nej, i värsta fall. Det finns ett värsta fall och det är ju att vi har... Alltså jag tror ju inte att det händer speciellt mycket med konjunkturförloppet. Men det är såklart att om vi under den här perioden dessutom ska börja diskontera att vi går in i en recession. Då ska ju vinstestimaten ner 30-40%. Men så det tror jag inte kommer att hända. Men däremot så tror jag att det finns en chans eller en risk för en 20% i korrigering. Det skulle ju mycket väl kunna hända.